Välkomna till tinget. Tackar. Det är ni fyra som kommer göra upp om två semifinalplatser. Niklas är redan i final och behöver inte tävla. Maria, är det rätt man i final? Niklas är värdig finalplatsen, men vi är alla värdiga var finalen. Hasse, hur kändes när du inte fick en enda amulett av juryn igår? Stina hade jag inte räknat med, men lite av Alex faktiskt. Men han hade två val. Jerry, du fick inte heller någon amulett. Hur kändes det? Nej, det var ganska väntat där. Och det kändes ungefär som innan. Maria, inte heller du fick någon amulett. Det känns hur bra som helst att inte ha fått någon. Och hade jag fått någon av dem så hade jag gett tillbaka den. Vänta nu. Va? På riktigt, ja. Varför då? För att Linnea och Stina hävdar att ärlighet vara längst och de ska sitta och läxa upp alla oss som är kvar på farmen och göra sig själva lite högfärdiga och förklara att vi inte har betett oss medmänskligt. Och sen så ska de ha äran och dela ut en amulett till den som har betytt mest på farmen. Och det kändes bara väldigt, väldigt fel. Så hade de gett mig en amulett så hade jag inte tagit emot den. Okej, då är alla nöjda. Du slapp amuletten. Som ni alla...